Han är våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller han och hon så konsekvent. Att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän Sven. Att den som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5.